ryggar. För är det någonting som kan ställa till med problem så här på sommaren, så är det ju när man ligger där i rabatten och håller på att påta, eller när man snickrar på taket och så. En ond rygg kan ju förstöra hela semesterhumöret. Mm, men det finns hjälp, både för oss som har en normal rygg och för oss som har ryggar som krånglar ibland. Välkommen hit, naprapat Katarina Voxnerud. Tack. Då undrar jag, vad är det värst på sommaren? Vad är det som mest sliter på ryggen? Ja, det är nog mycket stillasittande skulle jag faktiskt vilja säga. Att man sitter... Mer än rabattkrypandet alltså? Ja, det också, men att sitta stilla och sitta fel. Och sen så kanske då när väl tar i någonting så kryper du rabatten och gör ovana rörelser. Mm. Och då kommer det här ryggond som brev på posten. Mm. Men man gör ju mycket aktiviteter också på sommaren. Och mycket av aktiviteterna där, reser man till exempel, så blir det en hel del stillasittande även där. Mm. Så att man måste ju hela tiden tänka, men ryggen måste hela tiden finnas med, är det så? Oavsett om man sitter still eller man rör sig eller man reser eller man ligger i sängen. Ja, man bör ha det med sig, precis som du säger. Och vi är ju gjorda för rörelse, och att bara sitta stilla, det är ju liksom det värsta man kan göra egentligen. Mm. Så att röra på kroppen och promenera mycket, och åker man och reser någonstans, ta korta pauser hela tiden. Upp och rör på dig, stanna bilen eller gå upp på tåget eller på flyget och rör dig. Och sen mycket försöka då tänka på att man faktiskt har den här djupa kontrollen i kroppen med sig. Så ryggens muskler finns där och stöder diskarna, och magens muskler finns där också. Vem är det som får problem med ryggen? Ja, det är väl blandat. Det är nästan alla. Så det är 8 av 10 svenskar får ju någon gång problem med ryggen under sitt liv. Så det är ju ett stort hälsoproblem. Och sen har man en gång haft det, får man ofta tillbaka det. Men vad räknas då som problem med ryggen? Jag menar, om man får ont i ryggen för att ha suttit stilla och sen ute i trädgården, är det liksom, har man problem med ryggen då? Ja, det är ju självupplevt helt och hållet vad man säger, vilket som är problem. Så att det är att man har ont och svårt att röra sig. Och ibland kan det ju vara att man då känner att man vill vara stilla istället. Men det är ju rörelsen som ofta är receptet, men rör sig så på rätt sätt istället. Mm. Men ska vi börja med att lära oss lite hur man ska göra rätt? Ja. För jag tänker ofta när man pratar om ryggen, då sträcker man på sig direkt. Ja. Och så gör man så här, som en soldat. Ja. Och då blir man ju väldigt lång och så släpper man liksom, lyfter upp revbenen, men man släpper liksom hela magstödet. Man bara skjuter ut magen och tappar all kontroll på framsidan. Så det handlar om att ha dels lite kontroll bak i ryggen, du ska titta på någon övning, men sen även ha mer neutral kroppshållning, att man har lite stöd framifrån också, så man inte sträcker på sig men inte heller står och sjunker ihop som en hösäck, utan är där mitt emellan, så man har lite lätt, man kan klappa sig på magen så här, så är det som lite motstånd där. Det är den bara... där berömda korsetten. Just precis. Nu ska vi inte förespråka korsetten, men det ska kännas som att man har en inbyggd korsett liksom i kroppen. Ja, ja. Ibland pratar man ofta om att magen är ryggens viktigaste muskel. Och magen är ju viktig, men minst lika viktigt är ryggens muskler också. De här djupa musklerna som vi då pratar om alltid, den lilla små. Men vad tränar man liksom? Ja, det kanske vi ska visa. Du ska visa lite grann hur och då jag sätter mig på den här ständigt oergonomiska stolen vill jag påverka. Men jag gör det ändå. Det är ganska bra just för att träna på, att kunna se vad man gör. Ja. Och då är det bra om man sitter på en helt platt stol i princip. Och du kan komma och sitta lite längre fram här, så jag vill inte att du har ryggstödet. Och i det här läget, för att nu komma åt de här djupa ryggmusklerna, då får du sjunka ihop här, så du börjar liksom med att sjunka ihop till dålig hållning, precis. Så här brukar jag sitta. Och här nu så lyfter du upp, om man säger då, lyfter svansen mot taket, så man liksom rullar upp och rullar fram bäckenet där. Så man undviker liksom att bara jobba med överkroppen. För det är det man ofta gör, man sträcker på sig, sträcker man på överkroppen. Ja, precis. Men du vill alltså att man ska mer skjuta fram underdelen. Ja. Och lyfta här bak, så man verkligen känner att du jobbar bak i ryggen. Det känns att man jobbar, kan jag säga. Ja, så att när du kommer ner till det här rundade läget igen, så tänker man lyfter upp svansen mot taket eller drar ihop här bak till vanlig svank. Inte för överdrivet svankande heller, men du sitter jättefint där. Och då man vill här, så kan du nu dra in vid magen och få magstödet på samtidigt. Så det här är jättejobbigt. Ja, det är det. Man tror inte det, men det är jobbigt. Ja, det är helt rätt. Men är det här någonting man ska göra, tycker du? Alltså? Det här är jättebra att göra, och det är mer för att träna upp kontrollen och styrkan i muskulaturen. Mm. Men om man då sitter till exempel och åker länge, då är det ju här en bra position som man egentligen vill sitta i. Det vanliga är ju att man hamnar i den här bakåtlutade positionen, och många bilstolar och flygstolar, de är ju byggda för man sitter liksom i det här krummade läget. Mm. Så det är ju bra då om man nu åker mycket, kanske har en liten kudde att lägga i ländryggen. Så man kommer upp till det. Det kan jag verkligen rekommendera, för det känns bra, och man ska öva lite, tror jag, också på det. Ja, och det är jättebra att kunna träna även under bilresan liksom sånt, om man stannar till någon gång och liksom
jobba lite grann. Men du, på sommaren så man ligger ju knasigt också. Man ligger på tältsängar, man ligger över hos kompisar. Och det, vad ska man tänka på där när man... Ja, ibland är det ju, kan man inte välja säng själv. Nej, och man får ju den sängen som man får, som sagt. Då är det handlar om... Om man kan ta med egen kudde så är det ju perfekt. För har du huvudet och nacken i en bra position så har ju resten av ryggen en större chans att hamna rätt också. Så du menar kudden är egentligen viktigare än madrassen då? Nej, kudden är viktig också, men det är svårt att släppa med madrass på resan. Ja. Utan då kan man ju ta med sig i alla fall en kudde så kan man liksom göra det bästa. Och sen framförallt då att även göra lite rörelser. Så att om man till exempel nu har lite ont i ryggen på morgonen att man kan stå som ett litet steg och sen så vrida kroppen sida till sida. Rotera jätteskönt i ryggen och få lite cirkulation dit så man får bort det här ondan. Böja framåt. Krumma framåt och så lägga händerna på rumpan och så sträcka lite grann bakåt. Ja just det, det här känns ju som att det kan göra väldigt ont, men det har jag hört att det ska man göra flera gånger om dagen. Ja, och lite mjukt och yoga. Fint till en början. Ja, precis. Så känner man har ont så då kan man liksom ta lite försiktigt till en början. Men det är väldigt skönt att få den rörelsen. Kotorna och diskarna här då som vi har i ryggraden när man har i den här vanliga positionen så är det ju här diskarna som har kotorna. Och då ska man försöka behålla den här fina kurvaturen med vanlig svank. Och sitter man väldigt mycket bakåtlutad så blir det liksom att kotorna öppnar upp bakåt och så diskarna trycks bak. Så det man gör är att man böjer ryggraden lite, får en svank här alltså? Ja, så man ska ha en... sträcker på sig sådär bakåt. Precis. Och då är ryggen... den ska inte vara rak, utan den ska vara så här. Ja, precis. Den ska inte vara rak. Det är det man ofta säger missuppfattat, att ryggen ska vara rak. Men det är ju inte naturligt, utan bästa belastningen får ju om du har den här vanlig svank. Lagom mycket. Så. Och då när man jobbar, man då försöker böja lite grann fram och tillbaka för att få upp rörligheten helt enkelt. Men undvik att sitta i den här bakåtlutade positionen och skaka runt. Eller man sitter på båt och åker omkring så här med ryggen. Då får man verkligen stort tryck på diskarna bakåt. Och då kan man ju få ryggproblem också. Eller man lyfter med samma krummade stil. Ja. Lyfter bagage. Så, och så vrider kanske in till bilen. Det är också den här krumningen som inte är så bra. Tack snälla för de här oerhört värdefulla tipsen. Sträck på er och gör det rätt! Ja.